Varmt välkomna till veckans digitala konsert med Norrköpings symfoniorkester. Jag står här tillsammans med veckans dirigent som heter Tobias Ringborg. Och vi kommer att prata lite om konsertens första verk som är skrivet av Ottorino Respighi och heter Trittico Botticelliano. Vad finns det för spännande att berätta om det verket? Jo, det är ju så att Respighi är ju en mästare på orkester. Det är ju liksom orkesterprakt när han skriver. Liksom. Och framförallt då skriver han ju för stora orkestrar, riktigt stora orkestrar. Hans Roms Pinjer är hans mest kända orkesterverk och Roms Fontäner. Och det är ju liksom stor orkesterprakt. Här får han ner det i ett mindre format för kammarorkester. Men det är fortfarande lika praktfullt med hans färger. Och han har liksom, det är ju då naturligtvis stråkar och det är några blåsare. Och sen har han då piano och celesta och harpa. Och även en slagverkare. Så att han leker ju med de där färgerna. Och det gör han ju även i sina större orkesterverk. Men han lyckas liksom få ner den här orkesterprakten på i ett mindre format. Och det, sen kan man väl säga då att det Botticelliano som du uttalade så fint, det är ju för att det bygger alltså på varje sats är inspirerad av en Botticelli-tavla. Och då är det de tre mest kända målningar. Och det är då Våren, La Primavera, och så är det den som heter L'Adorazione dei Magi som på svenska heter Konungarnas tillbedjan. Det är alltså de tre visemännen som tillber Jesusbarnet. Och sen den sista satsen är Venus födelse, den här berömda när hon stiger upp ur snäckskalet. Så det, och de alla tre hänger ju på Uffizi-museet i Florens. Om man är där någon gång så kan man titta på dem. Men i alla fall så skrev han det här stycket inspirerat av dessa tre tavlor. Och det var så att han skrev det 1927. Han var på turné då i Amerika och då så träffade han på en väldigt spännande kvinna som jag har läst om som hette Elizabeth Sprague Coolidge. Och hon var väldigt rik och hon var supporter av klassisk musik och kammarmusik och lite mindre orkestermusik. Så hon beställde massor av musik av den tidens absolut främsta tonsättare och hon beställde det här verket. Mm. Så det är tillägnat henne. Och hon var en otroligt viktig person har jag förstått i det amerikanska musiklivet. Mm. Häftigt. Mm. Då ska vi alltså få lyssna till det här verket. Thank you.
Thank you.
Nu står jag här tillsammans med Erik Osijärvi. Han ska vara solist i Haydns cellokonsert i C-dur. Vanligtvis jobbar Erik här i orkestern som solist, men ikväll kommer han alltså vara solist. Hur känns det? Ja, det är jättekul, verkligen. Det är ett fantastiskt verk. Och det är ett sånt där verk som de flesta cellister spelar någon gång i livet. Jag spelade det själv med orkestern när jag var 15 och de flesta spelar det någon gång. Men det är inte en självklarhet, för att konserten skrevs på 1760-talet, sen försvann den. Man visste knappt att den existerade. Noterna var borta och sen hittades de ungefär 200 år senare i början av 1960-talet i Tjeckien. Och sen dess så är det en av de mest spelade cellokonserterna, skulle jag säga, och kanske den bästa cellokonserten från den här tidsperioden. Härligt. Då ska vi alltså få lyssna till Haydns cellokonsert i C-dur med Erik Osijärvi som solist under ledning av Tobias Ringborg.
Då har vi kommit fram till konsertens sista verk och det vi kommer få höra nu är Romans ur Lars-Erik Larssons pastoralsvit. Tusen tack för att ni har lyssnat och vi ses snart igen.